Mia Sundling, du jobbar med sponsorskap på Menigo och sponsrar oss på gastronomiska samtal och matverk. Berätta lite. Ja, precis. Vi är jätteglada att vara med i gastronomiska samtal och matverk. Vi har varit med från början och det är en utmärkt plattform för oss att vara med, utveckla svensk gastronomi och ha möjlighet att erbjuda våra kunder innovation till de som önskar. Och ni är också med på Forum Nyköping såklart. Absolut, det är en fantastisk mötesplats för högt och lågt. Här får producenter träffa makthavare och det blir en dynamisk samling människor som förhoppningsvis kan uträtta mycket i förlängningen. Då ses vi där i mars. Det gör vi absolut.